Vänta, vänta, berätta lite om videon. Jo, videon heter Terrorist. Och vi har spelat in här i källaren lite smaskiga tortyrscener. Vem har vi som skådisar? Ja, vi har mig som är Guantanamo-fången nummer... Huvudsköna. Ja, precis. Huvudrollen. Mm. Terroristen. Sen har vi en US Marine här. Allting måste gå igenom mig. Jag är hans manager. Om ni vill anställa det går bra, men ta det med mig, okej? Okay? Aki är manager och coach. Det kostar pengar om du vill ta kort på här. Om du vill ha kort på det här fina ansiktet, det kostar pengar, förstår du? Han är känd men, från... Säg till. Han är känd. Polisen från Babylon brinner. Ja, Babylon brinner. Jag ser hur de står där bredvid. Polisen från kärleken. Polisen från kärleken. Han är våran video-Hitler. Ja, för han är... Vi känner inga svenskar, men han är svartskalle som ser svensk ut. So man, we go with what we got. Blir det någon guldbagge då? Guldbagge? För... Ja, för våran video Hitler tror jag blir. Garanterat. Han är väldigt bra på att vara sadistisk gris.